I den här låten finns det tre olika bas- och gitarriff. Vi börjar med det som spelas i introt och refrängen. 1, 2, 3, 4. I verserna kommer sen två olika riff. Först kommer det som vi i boken kallar riff 1 och det kommer två gånger. Lyssna på mixen så hör du också tydligt där vad gitarren gör. 1, 2, 3, 4. Så här låter det långsamt. 1, 2, 3, 4. Nu visar vi det som i boken kallas riff 2. Så här låter det långsamt. 1, 2, 3, 4. I boken ser du riffen tydligt noterade med både noter och tabulatur. Så här låter den sista takten i verserna. 1, 2, 3, 4. Under solot kan du spela samma slinga som i refrängen eller träna på att använda tonerna i den fis-mollskala som finns i boken och som vi visar dig här. På att använda skalans toner och att spela små slingor med hjälp av dem. Sen kan du hitta på egna solon. Då kan det till exempel låta så här.